tar fram det benet och visar runt dem fast med andra handen. Ja, så att då får man ett rakare sitt i sig. Precis. Och sen kan man då ha benet framme, sätter hunden och sen tar man bak benet och sen gör man då höger eller vänster. Ja, just det. Precis. Så får man in dem i rätt position direkt. Ja. Stanna. Och så fick jag knut på tråden och sa, nej, nu